Hello, Max. Hello, Bubba. What's up? Hello. Hello, Max. Hello, Bubba. Yo, bitch. Tja, Max. Hello, Bubba. Hello, Max. Vad tråkigt här med bilen. Hello, Max. Hello, Bubba. Hello, Bubba. Hej. Hello, Max. Djuparasparken, Limhamn, Malmö. Spara både däck och muskelvävnad på den korta vägen genom paradiset. Genvägen är öppen dygnet runt till glädje, ja, för de flesta. Jag är trött på det här. Vet du vad vi borde göra? Nej. Och cykla för den tuffa gången där borta stället. Det borde vi. Fy fan.